Hej allihopa, Alex och Rogge igen. Jag är på väg till Lerum faktiskt, för jag ska sova över hos mina föräldrar faktiskt. Det är fint väder idag faktiskt, sol och blå himmel faktiskt. Det börjar bli vår nu faktiskt. Och det är också dagsljuset hemma också igen. Nu börjar det att bli vår faktiskt. Så missar det här, nu är, det här är en vårvlogg till och med faktiskt. En vårvlogg faktiskt på vloggveckan faktiskt. Så missar den här vloggen nu. Jag är på väg till Lerum faktiskt. Jag har på jackan på midjan faktiskt. Jag behöver inte ha på jackan, för det är så himla fint väder. Så jag behöver inte ha på jackan. Det är därför. Så jag tar promenad hem faktiskt. Det är så himla skönt väder faktiskt. Så det passar perfekt. Och glömde att lägga in låtarna nu heller faktiskt. Glömde det. Glömde lägga in mina Rondras låtar. Plus även Tindras låt också. Som hon håller på med själv också faktiskt. Så vi kommer med låtar på jobbet. Och mer av Rångdal såklart också. Och med att tända med. Så missade det. Och det är inte alls så kallt ute som det ser ut. Det är väldigt fint väder. Väldigt gött väder faktiskt. Faktiskt. Och så fyller jag år till dem också. Till och med. Så det är jag och Rångdal och Tindra fyller år snart. Faktiskt i vår. Så det passar perfekt faktiskt. Så missa den här vloggen nu hörni. Och ha det härligt nu. Vi ska fortsätta gå nu hem till Lerum. Så ha det bäst nu. Ha det bäst nu. Från mig och andra. Så önskar vi en riktigt härlig helg nu. Vi ses. I love you. Bye.